Hej på er och välkomna till en ny video. Jag ska börja den här videon med ett litet samarbete som jag är så glad över. Jag har ju verkligen hittat en stor kärlek för träningskläder på den senaste tiden. Just för att de är så himla bekväma och det är en så himla allsidig outfit som man kan ha till allt. Vare sig man ska göra någon aktivitet eller för att man ska på ärenden. Whatever liksom, det är bekvämt. Och man kan göra vad som helst i det. Och det tycker jag är så himla nice. Innan har jag varit alltså besatt av att ha på mig mjukiskläder när jag är hemma. Men jag har märkt att jag blir lite trött av att ha det. För att jag är verkligen i gosfeelingen så här. Medan med träningskläder, då är det verkligen så här. Jag känner mig aktiv och pigg och redo att dra igång dagen. Och bara kötta liksom. Och det är så skönt. Så att den här videon är faktiskt i samarbete med Aimin Sportswear. Som är ett träningsklädesmärke som, alltså wow. De har så sjukt snygga grejer. Så att idag så ska jag ta och visa er 4 stycken set ifrån deras hemsida. Jag tycker verkligen att det är så kul att få lära känna nya samarbetspartners. Jag kan inte se uttala det, samarbetspartners. Och jag tycker verkligen att Aimin har sina bra värderingar i att vi kvinnor, vi ska stärka varandra, vi ska pusha varandra, att våga följa våra mål och drömmar, oavsett om de är stora eller små, och liksom skita i vad andra människor har att säga om det. Så det blir liksom en gemenskap världen över, att vi kvinnor, vi ska stötta varandra, att vara vårt bästa jag helt enkelt. Så det är verkligen någonting jag står bakom till 100%, och därför tycker jag att det är så kul att då få samarbeta med dem i den här videon. Och det är nämligen så att Aimin på deras hemsida så kommer de ha 20-70% rabatt på massa olika produkter. Och jag har en kod som ger er 10% extra rabatt på de redan nedsatta priserna. Och det är koden LISA10. Och den här koden är giltig till Cyber Monday som är den 30/11, alltså 30 november. Och koden är också giltig på produkter som inte är nedsatta. Jag kommer då visa er 4 stycken ribbed seamless set. Det är det de heter, så att de är ribbade. Alltså så sjukt, sjukt snygga är de. Här har vi då det första setet. Detta är i färgen kaki, säger man så, kakigrönt. Älskar grönt på blondiner, jag tycker att det är så, så snyggt. Jag tycker verkligen att det här är trendiga träningskläder. Och jag älskar detaljen med att de har en sån här liten metalldetalj där det står Aimin. Likaså bak här på tröjan. Och sen så har jag även den matchande sport-BH:n till. Och jag tycker verkligen att det här är... alltså så bekvämt. Här har vi set 2 och wow, den här beige färgen. Älskar den. Alltså den är så fruktansvärt snygg. Så här har vi toppen. Vi har den sjukt snygga sport-BH:n. Baksidan på den. Och sen då tightsen. Här har vi dem. Alltså så sjukt snygga. Och jag skulle liksom säga att jag kopplar inte träningskläder specifikt till träning. Utan jag kopplar det till att må bra och älska sig själv. Och är det då att göra den där aktiviteten eller den morgonpromenaden hur bra som helst. Men också att känna sig positiv och glad i vardagen. Och känna sig bekväm med sig själv. Älska sig själv helt enkelt i vardagen. Och nu kommer vi till de färgglada sätten som mitt hjärta dunkar lite extra för. Alltså, vad ska jag göra liksom? Ser ni liksom? Det här, det går ju inte att inte älska. Alltså den här färgen är helt magisk. Jag älskar den. Alltså titta liksom. Och vad jag älskar med de här träningstightsen, det är att de verkligen är högmidjade. Och att de inte glider ner. Alltså det här är ju det värsta man vet. Det är att hela tiden gå och dra upp, dra upp, dra upp. Alltså, det ska inte ske. Tro mig, de sitter där de sitter. Och nu till det sista träningssättet. Det heter ju nämligen Sunshine. Alltså, jag skriker. Alltså, titta på det här. Alltså, det är så fint. Jag blir så glad av färg. Alltså, jag älskar dem verkligen. Jag är så nöjd över de här träningskläderna. Jag känner mig verkligen så bekväm i dem. Jag har slagit mig ner i soffan. I mina träningskläder känner mig så bekväm. Åh. Och då är det nämligen så att det börjar närma sig juletider. Och vad tänker man kring jul? Det är liksom fixa, ordna, köpa det, köpa det. Ner till ens förråd, upp med massa julgranar och whatever. Liksom julpynt och sånt. Vad ska man ha på sig då? Aimin. På tal om jul då. Idag ska vi nämligen prova massa julnyheter. Alltså jag längtar verkligen till liksom julhögtiden för att det är så mysigt. Jag är verkligen i behov av att bara mysa, vara hemma, ta det lugnt, äta gott och bara må bra. Det är liksom mitt enda mål i livet ärligt talat, det är att må bra. Vi har 10 stycken saker vi ska prova idag. Vi sätter igång, alltså fatta att jag ska äta det här liksom på typ lunchtid, men
I'm all for it. Vi börjar med det här som jag är så taggad på. Det är Pågen som har kommit ut med lussekatter med saffran. Och ärligt talat, alltså jag har inte varit så ett superfan av lussekatter i mina dagar. Men jag tänker, när man mognar, man kanske börjar gilla det. Vem vet? Så vi ska prova. Och jag tror inte att det är russin i de här. Det vill jag inte ha. Jag gillar inte russin. Okej, det luktar ju faktiskt väldigt gott, ärligt talat. I'm not gonna lie. De här små söta. Alltså det var så länge sedan jag gjorde en testa video. Och jag tycker att det är en kul grej. Ta jättegärna och kommentera och gilla ifall ni tycker om det. Jo. Det är ju gott. Det är ju det. De här tycker jag, de var jättebra. Mjuka. Känns inte torra utan de känns liksom, ja, ah, fräscha. Och bra smak. Lisa approved. Lisa approved. Och nu behöver jag svalka munnen. Lite dricka, nu vet. Och då hittade jag nämligen Clean Drink Vinterkola. Min sambo, pojkvän och fästman Carl, han sa att den här var faktiskt riktigt god. Jag tror han sa det i alla fall. Och detta är Clean Drink Rescued. Don't Waste Fruit heter den. Ja, det, jag vet inte, det luktar cola. Alltså vad ska jag, vad är vinterkola? Mm. Den var god. Smakar cola. Är det någonting speciellt som får det att det kännas juligt och lite vintrigt? Men jag kan inte placera vad det är som gör det. Här är det. Det är lite kryddblandningen. För det är ju då kola, men sen så är det kanel, ingefära och nejlika. Det är därför man får den här lite så här juliga feelingen. Den här tyckte jag faktiskt var nice. Alltså varje år, Cloetta kom ju ut med nya olika julskumsmaker. Jag väntar ju varje år efter att kunna få köpa julskum. För att alltså, jag älskar det. För 2020 har de tagit fram blåbärsmak. Ja, har det med jul att göra? Det vet jag faktiskt inte. Men vi får väl helt enkelt ta och smaka på det här. Ja, de luktar faktiskt gott. De är ljusblå, det var faktiskt lite gulligt. Ja, det var inte så illa som jag trodde. Om det är ett bra betyg. För jag brukar liksom ha lite svårt för blåbärssmak på grejer. Jag vet inte varför, men det är bara det känns såhär onaturligt. Men ja, jag tyckte att de var goda ändå. Det är liksom ingen diskmedelssmak. Men vi tar väl Cloettas andra då. För de har kommit ut med den här också. Detta är granar med vaniljskum och fruktgelé. Låter lite otäckt, ärligt talat. Åh, alltså, okej, okay, jag tar tillbaka det där. Alltså det luktar vaniljglass. Alltså det är helt otroligt vad gott det luktar. Nej men wow. Undrar vad det är för smak på det gröna. Hoppas upp päron, alltså päron och vaniljglass. Alltså det är ju trevliga grejer. Mm. Den här var god. Lite konstig konsistens, men trevlig ändå. Det är väl någonting som man köper för julen. Ja, jag rekommenderar att prova det. Alltså det är kul grej att prova såna här saker när det kommer nyheter. För säsongen liksom. Nästa grej vi ska prova det är ProPud. För de har kommit ut med en vanilj med pepparkakor. Så här i locket så är det pepparkakor helt enkelt. Och jag har inte jättemycket erfarenhet med ProPud. Jag har kanske provat någon gång, inte varit så här wowig över det. Men vi provar. Ja, luktar gott, vanilj. Och sen krossade pepparkakor, alltså den här doften. Den är ju trevlig. Lägger i lite granna. Jag tycker typ att ProPod har lite sån här geléaktig konsistens. Alltså den är märklig, alltså det kan inte ta ifrån. Mm. Ja, det var väl det jag trodde. Alltså jag kan inte av ProPod. Alltså gillar man ProPod då kommer man ju älska det här. Alltså det är liksom Christmas edition, we love it. Men eftersom att jag har svårt för ProPod redan från början. Konsistensen är otäck.
Men, nej. Nej. Vi rullar vidare. Vi har lite chips. Alltså jag älskar ju chips och grejer. Så här har vi från Estrella. De har kommit ut med julchips. Salted caramel. Låter ju kul. Det är liksom lite roligt när det kommer något nytt. Inte bara samma gamla, utan man får prova något nytt. Och de här, alltså de här som är helt inbakade, rullade, alltså de är ju det bästa. Oj. Jag har alltid, alltså alltid haft svårt för salted caramel, alltså det är så. Jag har svårt med när liksom sött och salt är samma. För det är ju det liksom salted caramel är. Jag tycker inte att salted caramel tar över för mycket, så att jag gillar faktiskt de här. Jag tycker att de är goda. Sen, Estrella kom också ut med den här, julstjärnor i cream cheese. Jag älskar ju ostbågar, ostbollar, osthjärtan, whatever. Jag älskar det. Och när det är cream cheese, alltså, mitt hjärta dunkar. Okej. Vi smakar. Nej men alltså, de här kommer jag äta upp på ett nafs. Min söndag är liksom räddad. Alltså jag kommer bara mysa runt här hemma. Fixa och dona, ta ett snack, må bra. Alltså så bra. Ni märker ju, jag tar ju bara mer och mer. Och det är ett positivt omdöme. Recommend, kul. Jag gillade dem verkligen. Min mun. Den suktar efter lite dryck. Vi har en till. Från Nocco. Detta är skumnisse. Jag förstår inte riktigt vad som är skillnaden på den här och den rosa som var för något år sedan. Ja, dens förekommare, eller vad ska jag säga. Den här heter skumnisse. Jag tror den rosa heter skumtomte. Jag vet inte om detta typ bara är en... alltså uppgraderad, att de har förbättrat smakerna eller så. Men vi tar och provar, den ska vi smaka skumtomte då. Och jag älskar ju skumtomte, så jag är ju kritisk. Alltså, they better nail it, you know. Men jag har ju lite svårt för Nocco efter smakerna, så. Ja, vi provar. Nej. Jag tycker faktiskt inte de har lyckats någon gång med de här skumtomte smakerna. Men liksom, ja, den är väl god. Alltså det är den väl. Men jag känner inte riktigt att den är legit rätt smak. Som sagt, jag är kritisk när det gäller skumtomte. Nej, den är god. Gillar man Nocco, köp den, kul grej. Så, men nej. Och nu, vad ska vi ta nu? Vi har två saker kvar. Tiden går för fort. Vi har från Bear Bells. Detta är deras holiday edition. Den heter Holiday Puffs with Caramel. Okej. Vi provar. Jag har aldrig gillat Bear Bells heller. Tror jag. Men jag har hopp. Så det här ska vara med caramel. Lite sån här crunchy puffar. Det låter ju trevligt. Och den ser ju ändå tilltalande ut. Choklad kan väl inte gå fel. Säger jag skeptiskt. Okej, vi smakar. Den hade caramel och sen så är det lite kex där nere. Men vänta. Alltså den här var typ bra. Jag är typ lite i chock. Alltså jag har haft väldigt svårt för... olika så här proteinbarer. För att de smakar så konstigt. Alltså det är någon konstig smak som cirkulerar kring proteinbarer. Men den här, den var god. Den rekommenderar jag att prova. Och nu till det som jag är så taggad över. Oj, den börjar smälta. Nej, jag får skynda mig. Sia kommer alltid ut varje år med en smak. Detta är årets smak för 2020. Tomteglass. Glöggmys. Så jag vet inte om detta då kanske är, ja, glöggsmak. Och alltså, unpopular opinion. Jag gillar inte glögg.
Ja. Men jag kanske gillar det här. Kanske är så att i år är året jag ska börja gilla glögg. Men det är så här, jag är inte uppvuxen med glögg. Så det var därför. Ja, det luktar glögg. Alltså det gör det. Och det är skitbra för det är det du ska göra. Så gillar ni liksom glögg, då kommer ni gilla det här. Åh, det är typ... Det mandlar i. För det är ju glögg, vet jag. Mm. Alltså det här smakar rakt av glögg. Och det är typ, alltså en liten kul grej är ju. Jag uppskattar ju liksom när det kommer såna här... nyheter, för att det blir liksom en kul grej, så alltså att man kan sätta sig ner med någon man tycker om, prova göra det tillsammans, bara ha det kul, en lite såhär mysig testarstund, alltså jag och Carl, vi gör ju sånt, alltså kommer det någon att dricka, vi åker och köper den och provar, för att det är en kul grej liksom. Mm, ja. Åh, Carl kanske kommer gilla den här. Jag tycker verkligen att det här var så mysigt att göra med er. Och tycker ni om när jag gör såna här nyhetstester, ta ett henne och tryck tummen upp. För då kan jag fortsätta att göra det, även om det inte har med liksom jul eller någon högtid att göra. För det har jag gjort innan någon video där jag testat bara generella nyheter. Och tusen tack för Amin. Jag älskar träningskläderna. Så jag tycker verkligen att det är så värt att investera i kvalitativa träningskläder, för då slipper man gå och dra upp och dra upp. Alltså nej, det är det värsta jag vet. Alltså jag klarar inte av det. Alltså, och dessutom glöm nu inte att de ska ha en 20-70% rabatt på deras hemsida. Så ni får verkligen hålla utkik efter det. Och min kod LISA10 ger då 10% extra rabatt på de redan nedsatta priserna. Och även på produkter som inte är nedsatta. Så ni får helt enkelt hålla utkik efter det. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!